Hej och välkomna till Spelkult! Idag ska vi unboxa den senaste utgåvan av Azul Queen's Garden som vi har längtat efter och tittat efter i flera månader nu. Så nu kör vi! Regelhäfte, ungefär lika stort som tidigare spel. Ser trevligt ut. Jag har inte hunnit spela den så jag vet inte hur det är. Spelplan och regler. Det här ser ut som spelarbrädan. Den obligatoriska Azul-påsen att ha brickor i. Första spelarbricka. Tjusig. Det är hexagoner som gäller i det här, den här utgåvan. Skräptornet och i den hittar vi alla de väldigt, väldigt tjusiga brickorna. Hexagoner, men annars liksom i skön mahjong-känsla. Med olika nyanser dessutom på varje färg här. Det kanske inte syns så bra, men det finns två olika nyanser av lila och två olika nyanser av grönt här. Mycket stiligt. Jag ser enormt mycket fram emot att testa det här. Efterlängtat spel. Vi återkommer med en recension när vi fått spela det.